Miljön är helt död i turkisk snö och kurdiska barn utan kläder. Får skydda näsan i nord men Afrikas jord spricker upp. Det är konstigt väder. Men Afrika ligger ju långt härifrån och genom ett hål av ozon skiner solen ner på skapelsens krona, välfärdens välnärde son. Jag vill parkera vad jag vill ha en bil till, jag vill ha fler kanaler på tv. Jag vill ha mer fläsk, jag vill ha mer läsk, jag vill ha flest, mest, bäst, ingen bredvid. Och peta in en pinne i min brasa, kom hit med mer öl och revbensspjäll. Varför vill du lämna mig? Jag skrev ju villan på dig. Jag som är rund, god och vit och snäll. Ja, hungen gnager fast han är så mätt. Och kylen är full men något fattas. Som en parasit på en hög av skit skiner han vars låga aldrig mattas. Och barnen i Nairobi, vet ni, de är skyldiga miljontals spänn. Med ränta på ränta på ränta på ränta till honom och Världsbanken. Här står jag vid vägen och jag får ingen lift. Jag ser här krona bränna förbi. Och jag tänker som så att jag kan väl gå. Jag har inte bråttom som ni. Borgarna har just haft sitt party. Ta en titt på teknenergin. The first one now will later be last. Ännu är det inte slut på historien. Ännu är det inte slut på storyn. Ännu är det inte slut på historien. Stefan Sundström, har det blivit dags för kampsånger igen? Ja, för mig, ja, det har väl alltid varit. Men det som känns nu är väl kanske att, de sitter lite bättre. Eller man får vara med i tv. Ja. Det har blivit inne. Ja, kanske Attacks förtjänst. Varför stödjer du Attack? Jag stödjer Attack för att jag känner att den första grejen på länge som liksom tilltalar mig och som jag känner så här oreflekterat att det här vill jag, det här ställer jag liksom upp på. Varför? Vad är det i det? Först var det nog faktiskt reaktionen från motståndarhåll, tror jag. Man kände, när jag prenumererar på DN, va? Så att jag läser DN och ser plötsligt hur DNs ledarredaktion, som jag alltid brukar sitta och hetsa upp mig över på morgnarna, men alltså de håller på att skita på sig. Man känner att de liksom lägger in en överväxel i sin motpropaganda mot Attack som liksom gör att, jag förstår att man har skrämt upp ett etablissemang. Liksom. Och så finns det en del som kramar också. Ja, det har ju kommit nu. Ja. Visst. Ja. Vi kommer till det om en liten stund.